Hej bloggen. Hej bloggen. Varför tar du avskratt? Det är nyår alltså. Det är nyår. Och vi är hos Robin. Vad gör vi hos Robin? Oh, vi festar som aldrig förr. Festar som aldrig förr. Alltså det är så sjukt bra ändå. Alltså, vi är... jag vet inte, lagom fulla. Lagom fulla för tillfället i alla fall. Och kvällens äventyr har inkluderat... mycket alkohol och gitarrspel. Och vad vi sjöng så vackert. Vi sjöng jätte... Okej, okay. Oskar sjöng vackert, jag sjöng ganska ful till mig. Alltså jag har ju så... Och... ni vet. Nej men ni vet hur det är på nyår. Mm. Allt kan hända och allt händer kan man säga egentligen, tänker jag. Och mitt hår är jättelångt. Men... det är nyår, så det blir liksom inte om. Nej. Idag, här på bloggen. Kan vi fixa nästa år? Kan vi göra. Och eftersom jag har druckit vin idag, så är mina läppar ganska blå. Men att ni vet på bloggen, blåa läppar betyder kärlek. Mm. Så jag har höga förväntningar inför ikväll, kan man väl säga. Oh. Oskar, hör du? Oh, jag är så här för att släppa. För att här är det... inte jättemycket tjejer, men väldigt mycket killar framförallt. Det gillar vi, tänker jag. Men att ikväll så har jag... jag har Lila James, har jag. Eller Lina Chinos är till och med. Chinos är. Och en bandtröja. Oskar har en väldigt stilren ljuslila slips, skulle jag säga. Och... han matchar ganska bra med en skjorta som är långrandig. Och alla vet ju vad långrandigt gör med kroppen. Man ser längre ut. Istället för bredrandigt som alla tjockisar har. För de ser ännu tjockare ut. Alla vet det. Vem vill se tjock ut? Vem vill se tjock ut egentligen? Jag tror så här. Att folk säger att tjocka människor är också människor. Men att... men jag tycker de är dubbelt så stora men hälften människor. Hälften människor, men dubbelt så stora. Det här skulle vi kunna kalla det dagens, eller kanske årets, visdomsord för Oskar. Och vet ni vad? Jag håller med. Så, tjocka människor, live with it. Men, fördel med att vara tjock, man är väldigt svår att kidnappa. Väldigt, väldigt svår att kidnappa. Men, annars då bloggen... vi är snygga på festen. Kanske efter Robin kanske. Robin är jättesnygg ikväll. Men han är ju kanske upptagen. Jag vet inte riktigt. Så jag vågar inte försöka. Nej, och han är så upptagen. Han verkar upptagen. Ja, han ignorerar mig lite känner jag. Men vi gillar honom ändå. Och så önskar vi alla läsare eller ja, tittare såklart. Gott nytt år. Gott nytt år på alla. Och jag hoppas att ni får en puss på nyår. Puss.